Hallå allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag har faktiskt tänkt att vi ska göra en reaktionsvideo idag. Så kul, det var så länge sedan. Och faktum är att jag fick in ett förslag. Det var ju somras någon gång när jag hade en mukbang och gjorde en sån här frågelåda på Instagram, ni vet. Då var det en av er som inte lämnade en fråga till den här mukbangen utan snarare ett videoförslag. Och jag har till och med sparat det här. Kan du göra en reaktionsvideo på videon när du var nyinflyttad i Stockholm? Alltså super genius, självklart. Ska vi göra det? Jag önskar jag hade ditt namn så jag kunde credda dig, men I do not. Men tusen tack för den här videoidén. Här kommer den. Och jag är så spänd för att jag minns ju inte så mycket från den här tiden. Alltså jag tog ju studenten 2018 i Gävle, där jag kommer ifrån. På samma år, den hösten 2018, flyttade jag hit. Men då började jag med att hyra en lägenhet här tvärs över gatan. Sjukt nog på Gävlegatan. Alltså förstår ni det? Jag flyttade från Gävle, hyrde en lägenhet i Stockholm. På Gävlegatan. Så jag bodde i en hyreslägenhet ett tag innan jag köpte den här lägenheten i januari 2019. Det är länge sedan. Så det här kommer bli en riktig trip down memory lane för mig. Jag minns liksom inte ens vilka jag hängde med på den tiden jag var nyinflyttad. Det är på den nivån. Lite läskigt, men vi kör. Så här har vi då The Lovely YouTube Channel. Så nu får vi bara scrolla då till 2018 någon gång. Hur många år sedan var det? 5 år sedan. Här ser jag, det här är min gamla hyreslägenhet. Och här ser jag, apartment door. Ja, det här är min första video därifrån. Vi kikar, visar upp min höstkollektion. Det här måste vara någon naked. Ja, tack bara jag. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Fransarna. Det här är den första videon jag spelar in från min nya lägenhet i Stockholm. Den här flytten har verkligen gett mig en ny tändning och jag är så jävla peppad på att spela in massa videos härifrån. Och jag kommer ju videos? På att ha stockholmska dag 1 i Stockholm liksom. Men just den här videon kanske inte kommer intressera alla. För den är nämligen i samarbete med NAKD och mig själv och mina klädkollektioner. Samarbete med mig själv? Mina kläder och är taggade på min nästa lansering. Okej, men det här behöver vi inte se. Men då vet vi att det här var första videon jag släppte ifrån. Min lägenhet i Stockholm, 19 augusti 2018. Nästa video är en lång och fet... Alltså, titlarna på mina videos förr i tiden. No mercy. Till en ny mukbang. Alltså, de här jävla fransarna. Jag förstår inte, hela ansiktet försvann ju. Det blev ju bara fransar. Alltså hörni, jag har längtat så mycket till att få spela in den här videon. Men jag har haft det fullt. Jag gillade ju verkligen den här hyreslägenheten som jag... bodde i. Den var superfin, men jag gillade inte det här svarta köket, det blev så mörkt. Upp. Alltså helt ärligt, och det glädjer mig att säga, för att ni vet hur nöjd jag var att det skulle bli så här ensamt och tråkigt att bo här. Men tvärtom, jag har haft så mycket att göra och jag har till och med börjat skriva kalender. Oh! Vet man liksom att fan, vilket kliv, sis! Nu har jag alltså gjort mig tid. Det är så kul, för att idag skriver jag in allt i min kalender. Alltså jag klarar mig inte, jag, alltså I do not function. Utan en kalender. Hela mitt liv finns i min kalender. För att göra den här videon och det ska bli fett jävla kul. Och jag har beställt hem mat från... Volt. Och taco bar. Jag tänkte istället för chans att ta en rätt så kanske den är svinäcklig. Så tar jag alla så borde ju liksom någon falla mig in. Mycket bra ekonomiskt tänkande. Eller hur? Det här är alltså... Naglarna. Har Felisa frågat varför flyttade du? Ja du, Felicia. Utan att låta allt för djup så var jag väl liksom redo för ett nytt kapitel i livet. Alltså helt ärligt, gud jag kanske ska ta ut den här lurken som jag skriker. Ja, jag pratade om det här med mina vänner ganska nyligen att jag tror fan inte att jag hade vågat gjort den här flytten idag. Alltså jag är så glad att jag gjorde flytten när jag gjorde den för att annars tror jag typ att jag hade blivit kvar i Gävle. Och då hade mitt liv sett helt annorlunda ut. Det är en ganska läskig tanke. Så I'm very proud of her. Att hon vågade ta det steget. Och varför det blev ju Stockholm är väl för att... Ja men... Den här staden har alltid intresserat mig. Jag har varit här mycket tidigare. Jag har kompisar här. Alltså never forget när jag typ tvingade min mamma till Stockholm för att gå och shoppa på Hollister. Och äta på Jensens böfhus. Vad fan så heter det. Kommer du sakna Gävle och alla som bor här? Bor själv i Gävle? Kul. Det är klart jag kommer sakna Gävle och alla som bor där. Som jag sagt typ 400 gånger så är jag väldigt hemmakär. Och jag är jävligt glad och stolt att jag växte upp just i Gävle.
Men som sagt så är jag väldigt tacksam att jag växte upp där. För jag tror att det har gett mig en viss ödmjukhet som man kanske inte får när man växer upp i Stockholm. Och då menar jag ingenting illa. Men det är bara den uppfattningen jag har fått av att bo här nu ett tag. För det känns som att det är många som liksom ser ner på mig för att jag inte kommer från storstan. Gud, jag var så feisty. Jag ser dock igenom mig själv. För att, alltså, jag tror att jag var ganska osäker här. Men jag försökte liksom skydda mig själv lite med lite attityd. Men jag kommer däremot ihåg att det jag säger är ju sant. Alltså, man blev ju liksom inte insläppt i alla rum för att man inte var stockholmare to the core. Det är så dumt. Det har jag aldrig rört mig i ryggen i alla fall. Jag är så stolt att jag kommer från Gävle. Hur gör du med mat i nya läggan? Det känns inte som att du är den som spenderar jättemycket tid i köket. Eller har jag kanske fel? Åh, det här är intressant. För idag gör jag ju verkligen det. Idag uppskattar jag ju verkligen att laga mat, göra matlådor, stå i köket. Alltså, det är therapeutic för mig. Nej, du har inte fel. Du har faktiskt helt rätt. Jag har ju varit väldigt bortskämd med att bo hemma. För mamma har lagat mig mat varje dag. Så jag kan ju inte påstå att jag har utvecklat några matlagningskunskaper när jag har bott hemma. Och jag får erkänna att det blir väldigt mycket utemat. Dels för att jag tycker att det är ett fett roligt sätt att umgås på. Att liksom typ bruncha eller luncha tillsammans. Det tycker jag är asmysigt. Så jag gör typ med alla mina kompisar. Men vilka var mina kompisar? Jag förstår inte. Vilka brunchade jag och lunchade med? Därav att jag äter sushi typ minst 3 gånger i veckan. Och sen så har det blivit mycket sånt här. Volt och Fedora typ. Och så har jag köpt massa så här mozzarella och tomat, basilika. Tänk att jag har liksom lagt mina egna pengar på en jävla basilika. Oh, det är så sjukt. Idag har jag liksom aldrig inte en basilika hemma. Här då, 19 år. Oh my god, det är Karnik Dompa. Jag kommer ihåg att det blev en grej att jag fick den här Dompan av Nicky och så hade hon fått den av Ben typ. Vlogg, för det var väldigt länge man sedan jag tänkte. Man bara stäng köksluckan. Jag ska vlogga idag och imorgon. Idag är det en helt vanlig måndag, det är den 3 september. Och 12.30 har jag ett lunchmöte med Naked. Alltså Naked really krämade ur allt de kunde ur mig. Alltså man är väl tacksam för den möjligheten, för det startade väl något med alla de här 400 kollektionerna jag gjorde, men fan vad underbetald man var. Jag hoppas att influencers som gör kollektioner idag har andra igår. Oh my god, jag kommer ihåg den där tavlan. Outfiten, bädda sängen. En tight Leo-kjol liksom. Lägga en reklamlänk i beskrivningen till den här kjolen. Get that coin girl. Sen så hörs vi imorgon igen och då fyller jag år. Tjo. Vi hörs imorgon. Må hon leva, ja må hon leva. Ja må hon leva ut i 100 år. Det här var ju första gången, första året som mamma och pappa inte sjöng för mig när jag vaknade. Så gjorde pappa det digitalt istället. Fan vad gulligt. Men dig ser jag verkligen brunare ut. Åh, vad sjukt! Jag, Ginning glasen också. Jag, Nicky och Amanda. En superfyr. Okej, här då. Hej allesammans och välkomna tillbaka ska ni vara till något jag hade tänkt. Är det någon annan influencer som åker bara på kalas? Här är Nicky, här är Agnes. Så vi sitter bara och dricker lite bubbel nu och ska sen vidare mot ett event som vi har blivit bjudna på av Ideal of Sweden. Det är ett event som hålls på Nosh and Chow. Yes! Yeah! Oj, vilket hemskt skrik. Det här är då min outfit för kvällen. Den här klänningen är Pretty Little Thing. Men nu rullar vi mot Gävle. Pappa, de har sagt att de gillar inte att jag flyttar hemifrån, för du kommer inte synas lika mycket i mina vloggar. Nej, men det kan jag absolut göra ändå. Det är bara jag kan flytta till Stockholm idag. Bra. Det sjuka är att mamma och pappa vill ju göra det nu. Alltså, de vill ju köpa en lägenhet här i Stockholm. William! William! Nej, vad ful. Men jag, du kan visa din hair routine. Så. Jag är hemma i Gävle igen. Vi är på väg och ska rösta. Oh my, just det här är första året jag fick rösta. Nu
jävlar ska det rustas. Är du taggad? Ja, det här är skitkul. Ja, det är inte så. Alltså helt svarta sneakers. Mm-mm. Apartment tour. Men det kanske inte är så jävla kul att se. Men man bara, det är en apartment tour, inte en fridge tour. Också en bok. Och sen här har jag mina Giuseppe Zanotti skor. Fun story om de här skorna. Det här var ett par skor jag köpte frivilligt, sjukt nog. Men alltså en av de första så här superdyra sakerna jag köpte, jag vet inte vad de kostade, nypris, 14-15 tusen typ. Och sen har jag bara haft de här ståendes. Aldrig använt dem, aldrig kollat på dem. Så att, och sen så har jag liksom inte pallat lägga ut typ på Instagram och få alltså massa pengar för dem. Utan jag tänkte så här, jag skickar med dem en selfie och så kan jag väl bara skriva att så här, ja men sälj dem för några tusen lappar. Men jag hann inte kontrollera selfies prissättning så att jag sålde dem här för 250 kronor. Vilken bra affär. Ja, alltså när man hade alla dessa märkesgrejer som prydnad. I will never forgive myself. Balenciaga also cancelled liksom. Eller? Är det fortfarande? En osponsrad hall. Jag vet inte om jag pallar se när jag lägger pengar på massa fula grejer. Oh my god, jag kommer ihåg att det här var när mina nakenbilder hade läckt. Ni har velat att jag ska prata om det här i ett halvår. Alltså det är fruktansvärt. Jag kan ju prata om det på ett mer lättsamt sätt nu, men jag kommer ihåg hur fruktansvärt dåligt jag mådde under den här perioden. Det var, och liksom skammen, och det är så bisarrt för att den enda personen som ska skämmas är ju personen som har läckt de här bilderna. För att jag ska nämligen prata om mina nakenbilder. Nej, men om ni såg min senaste video så vet ni om att jag har velat ganska länge fram och tillbaka om jag ska prata om det här eller inte. Men jag kommer röra vid det lite lätt i den här videon samtidigt som jag trycker lite sushi. Jag är ändå modig. Alltså, jag kommer inte alls ihåg vad jag säger i den här videon, men bara att jag så här lyfter det och tar tillbaka makten lite. Alltså, you go. För att liksom ta av lite allvar ifrån det antar jag. Men nu var det ju just jag som blev exposed. Och varför det hände just mig tror jag absolut kan ha att göra med att vissa ser mig som en offentlig person. För det är klart som fan att det är mer intressant att generera mer klick om en igenkänd persons nudes läcker eller om typ någon medelålders mans dickpics läcker. Alltså snälla, de har liksom redan sin snopp som profilbild på Instagram typ. Men gud. Jag fick ett Insta-DM. Och då var det ju bara panik. Nej, ni vet, alltså jag började ju kallsvettas. Och så började jag direkt skriva ihop ett svar. Så jag började skriva, vart har du fått bilden ifrån? Har du sett den någon annanstans? Har du skickat den vidare? Alltså jag är så söt, jag trodde ju verkligen att jag skulle hinna sätta stopp för det här. Men nej. Alltså innan jag ens hade hunnit skicka det här svaret så hade min inkorg fyllts med kanske 50 nya meddelanden som innehöll samma bild. Och det var väl här någonstans jag insåg att nu måste jag ringa mamma. Och alltså att ringa sina föräldrar och berätta att deras dotters tuttar flyger runt på internet, inte så kul. Skulle folk ändra sin uppfattning om mig nu? Är jag en dålig förebild nu? Kommer företag vilja jobba med mig nu? Skäms min familj över mig nu? Är min karriär över nu? Och svaret på alla de här frågorna är självklart nej. Folk tycker inte sämre om mig på grund av det här. Min familj älskar mig precis lika mycket. Och företag vill fortfarande förknippas med mig. Om jag ska vara ärlig så har det väl aldrig gått så bra som det gör för mig nu. Kim K move. Och då vill jag förtydliga mitt budskap med den här videon, att jag rekommenderar er att låta bli. Men det är bara mitt tips, ta det eller inte. Men alltså ni får aldrig någonsin känna att ni måste visa upp er kropp för att killen ska gilla er eller ge er bekräftelse. Hur mycket han än tjatar eller säger saker som, men bara en bild, och jag lovar att inte screenshotta, och det här stannar mellan oss, så gör det inte. Fy fan, vad jag minns hur många killar det var som pratade exakt så här. Alltså lär er av mina misstag nu. Men summan av kardemumman då. Om det finns en sak jag fick ångra i livet så hade det varit det här. Men nu kan jag inte ångra det. Jag känner inte så idag. Alltså så här, det hände av en anledning. Jag tycker
att det är skitsynd att jag behövde gå igenom det här på grund av den här äckliga killen. Men I live, I learn. Och i slutändan tror jag att det här bara gjorde mig starkare, helt ärligt. Okej, vi måste ju kolla också när jag flyttat till den här lägenheten. Gumman flyttade idag för 4 år sedan. Moving day. Okej. Tja, gänget. Och varmt välkomna tillbaka till en vlogg. Jag flyttar idag. Morfar hjälpte till. Det är så jäkla kul att jag flyttade 100 meter över gatan. Nu är vi igång och vi har hållit på i exakt 5 minuter och vi är redan trötta. Så, vi har slagit oss ner på ett lunchställe som heter Omni. Och vi har börjat tagit från deras salladsbuffé. Ni ser, pappa har redan börjat njuta för fulla muggar. Här är mamma. Och morfar. Så jag har bara lite sånt här gott focaccia. Nu ska vi hämta nycklarna. Okej, jag är så tillbaka från tandläkare nu och har numera tandställning. Ja! Ja, när jag ska få din Invisalign. Och man läspar ofta så mycket till en början innan tungan liksom har hittat sin plats med skenorna. Tandställning alltså. Jag läspar skitmycket, asexigt jag vet. Jag hoppas det går över. Men alltså lite bullshit att de säger att det inte ska synas, för det tycker jag att den gör. Det här är nu, det här är när det är klart. I love them. Det var en sån udda resa. Det var liksom jag och Victor som åkte till München med Anis och Samir och Victor. Alltså det var fun times. Vad fan är det här då? Alltså som sagt, mina titlar. Live footage of me meeting very famous YouTuber Ben Mitkus emotional. Nej men hallå på er och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Här hade jag gjort lite läppar, va? Sjuk jag kan. Nej men... Kändis kommer om 3, 2, 1. Nej men... Det här är så konstigt, alltså, men också lite smått ikoniskt. Alltså, jag hade ju någon beef med Ben och sen så flyttade han in i samma lägenhetshus som mig. Så det är väl därför jag gör mig lite rolig, för att vi hade lite bagage. Ja, det är ganska rolig faktiskt. Vad skulle vi iväg på här då? Naked plåtning antar jag. Ja, gjorde jag någonting annat? Det här var dock sjukt, vi var ju på Ibiza. Alltså kolla locationen. Sen kläderna är ju en annan historia, men hörni, där någonstans tror jag faktiskt att vi får ge oss. Jag vet inte, det känns inte som att jag hann gå igenom så många videos, men det kanske inte var så kul där. Det är ju kul för mig såklart, men kanske inte för en annan, jag vet inte. Ni får ge mig feedback så ses vi i nästa video. Mwah.